Hej igen och hjärtligt välkomna till Alfa, beta, gamma skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikabg.se Den här lektionen heter 4.5 Omkrets. Och vad menar man med omkrets? Jo, med omkrets så menar man hur långt det är runt en figur eller ett område. Om figuren är en månghörning, som här till vänster, så får man alltså omkretsen genom att addera sidan A plus B plus C plus D. Så här. Och man förkortar omkrets med bokstaven O. Nu ska vi titta på omkretsen av en cirkel. Till vänster här ser du en cirkel. Mitt i den så finns det som kallas för medelpunkt. Den sträcka som går från medelpunkten till cirkeln kallas för radie. Den sträcka som går från cirkel genom medelpunkten till andra sidan cirkeln kallas för diameter. Till höger här så ser du en 10-krona. Omkretsen av en 10-krona är 6,6 cm. Omkretsen, alltså o, är 6,6 cm. 10-kronans diameter, det vill säga sträckan tvärs igenom mittpunkten, är 2,1 dm. Diametern kan man förkorta med d. Alltså d är lika med 2,1 cm. Om man dividerar omkretsen med diametern så får vi 6,6 dividerat med 2,1 som är ungefär lika med 3,14. Och det visar sig att kvoten blir 3,14 när man dividerar omkretsen med diametern i alla cirklar, inte bara 10-kronan. Talet 3,14 är ett närmevärde, det vill säga ett ungefärligt värde. och Kvoten kan inte skrivas exakt med siffror. Vi använder därför den grekiska bokstaven pi för att beskriva den här kvoten. Omkretsen dividerat med diametern är lika med pi. Och pi är ungefär lika med 3,14. Det här innebär ju alltså om man känner till diametern för en cirkel, då kan man beräkna omkretsen genom att helt enkelt multiplicera diametern med pi. Då får man omkretsen. Och det kan man skriva så här. Omkretsen är lika med pi gånger diametern. Då ska vi använda våra nya kunskap för att räkna det här exemplet. Hur lång omkrets har en spegel med diametern 12 cm avrundat till hela centimeter? Ja, då vet vi att omkretsen är lika med pi gånger diametern. Omkretsen är lika med pi gånger och diametern var ju 12 cm Och det här är då ungefär lika med. Och Pi är ju ungefär lika med 3,14. Så då skriver jag det 3,14 som multiplicerat med 12 cm Och det här är då ungefär lika med. Och här får man använda miniräknare eller göra en uppställning. Men det här blir ungefär lika med 38 cm. Eftersom vi skulle svara i hela centimeter. Då kan jag skriva ett svar. Omkretsen är 38 cm. Sådär, det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida. www.matematikabg.se Där hittar du filmer till alla avsnitt i alfabeta och Gamma. då!